Come on. Holy shit. Come on. Eller, good morning. It's shitface Saturday. We're supposed to vlog today. I just woke up. It's 7:43. And it's fabulous to be alive. So, me and Lisa had actually a few super interesting meetings last night. And we wanted to celebrate, which was super fun. Until we thought it was a good idea to pop all bottles we had. So we get shit faced, which we normally actually never get. We normally like just get classy drunk. Lisa is awake. I think I hear a sex in the city. Let's check. She's awake. Oh, sorry for this. At least I have my pajamas. I did some fucking magic taste. So this is what we did last night. Miranda put the gifts into the van. If you want to go, go. Cocktail lion. She's not even waking up. Cocktail lion. How are you feeling, honey? I'm feeling absolutely fabulous. I want someone. So I always feel great when I'm watching Sex and the City. This is very funny because people who hasn't like seen it, it's a way of life. It's a way of understanding how independent people are just loving their life. It's so damn true. Okay, so just wanted you to get ready with us in the morning. Now I'm gonna do a fun part. I am going to see on my phone if I did something stupid last night. Messenger looks good. Nothing bad here. I know that my friend called me and told me to delete some stories. And he's like, okay, shit lord. Yeah, okay. Yeah, everything's deleted from last night. That's fabulous. Oh, no. Can you regret this? Angre. Ha! Yes. Thank God. What the fuck happened here? What is wrong? Like, what the fuck happened here? It's like, it's just a lot of clothes. Well, I don't take any responsibility for anything. I have nothing to do. It was not Simone, it was Bianca. It was Bianca, yeah. You know, my other personality. Yeah, and Bianca had so much fun on my phone last night. Everything's deleted. Like, before I went shit face. I remember, I was like, so I'm gonna delete. I was throwing up before I went to sleep. Yeah, I remember. Okay, now I check my phone. Like what? I want to give a big thankful Apple or to Instagram or whatever that you actually have this function for us drunkies that you can regret slide on your phone. I'm so thankful for that. It's not often that I say that, but I'm also grateful for you. I'm super grateful for you. And today is gonna be a fabulous day. Now I feel like I have to throw up again. I can't talk all this. So, alltså vi sa att vi skulle snacka svenska. Well, anyway, but for those who are wondering, I was born in the wrong country, kind of. Well, but anyway, it's Saturday and it's day off for me and Simone to do exactly whatever what we want to, which is absolutely fabulous. So, what's the plan for today, really, honey? Please don't say you're gonna have drinks. Please. We're gonna have. You. I don't want cocktails. Tonight a cocktail week. Yeah, but can we please go back to sleep now? Okay, we gotta charge the battery. See you later. Adios. Boom. So, hello. Simone, hon är nu på. Jag vet inte riktigt om jag ska snacka engelska eller svenska eller svorska eller ja. Det är som första dejt presenterar mig. Det är en svensk-engelsktalande Lisa. Simone, hon är på paddel nu. Jag har legat och kollat Sex and the City. And yeah. Jag har sträckt mig som fan igår när jag skulle gå ner i spagat. Alltså, jag är så stel. Ska jag gå? Oj, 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 oj. I look like trash hole. Och det är dags att göra någonting utav den här dagen. So I'm going to get shower and fixed. So see you in a bit. Oh shit, that was light. So this is the end result. I don't look so tired anymore. And this is the beauty of... men nu tar jag det här på svenska och engelska då. Och det är nämligen så att när man är skittrött och bara... Oj.
Ja, it was my booty. Well, för att undvika det så är jag väl lite sån här. Det är nämligen så att när man är jättetrött och man inte gör någonting och man bara, nej men gud, då blir man skittrött. Men så fort man bara kanske fixar sig eller gör någonting så ändras det. Alltså jag menar, jag trodde jag aldrig skulle kunna gå bara för att jag hade sträckt mig. Men nu när jag sminkat mig, fixat mig, då känns det så mycket bättre. Soon I'm just gonna go to the store, get some food or something like that. Cause Simone snart kommer komma hem och hon kommer förhoppningsvis vara jävligt pigg för att hon har spelat paddel och hon har gjort någonting. Men hon har ju sovit också extremt lite i natt. Hon var uppe och dansade som fan. Men ja, jag ska också ta på mig lite kläder. Det kan inte gå runt naken hela tiden. Det går inte. Så Simone kommer hem nu, I'm gonna see. Jag ska se, jag har fått på mig kläder också. Så jag ska se lite vad hon säger nu då. Och hur taggad hon är på en skala. För att nu är det Lisas skola. Watch this. Hello there honey. How are you? Fabulous, of course. Men det var skitbra. Ja, oh, men gud, that's fabulous. Awesome. Jag har ju, som kanske många vet, gick ur av ett förhållande för några månader sedan och flyttade in till Lisa Casa och påbörjade The Lisa School, som handlar om att vara positiv och se det positiva och blicka framåt och always, always be fabulous and happy and thankful. And voila, here I am. I was puking last night because we had too many cocktails. And now I feel fab, because so, I focus on being fab. Exactly. Right? Hur är fab? Wow. Wow. Nej, men se på den här godbiten, va? Woo. Kanske du ska köra den dansen du gjorde igår. Bra, det är den här. Kan du skriva, jag ska i alla fall och handla nu. Tänkte jag, för att jag är ju klar. Så vi måste ha lite mat ikväll. Vi måste ha imorgon. Skån ska bakas imorgon, tänkte jag. Okej. Så vi behöver vetemjöl. Vetemjöl har vi då. Smör, ägg, marmelad. Vi behöver citroner till drinkarna då. Vi har ju lime. Vi har limejuicen, ja. Och så kanske någon skinka eller någonting, kalkon. Because we're horrible meat eaters. Well, we don't eat so much meat though. Our favorite meat is under the legs. Pölsa. Är våra favoritkött. Men okej, okay, du ska bli lika fab som mig. Och så ska jag handla. Jag ska bestämma vad vi ska käka. Någonting görigt vartfall. Så ska jag duscha. So here we have some mama pizza. Okej, okay, this pasta from mama pizza. It's gnocchi pasta with carbonara sauce and truffle. Every Sunday from 1 or 12 o'clock they have brunch there. It's And it's not an ad. We absolutely love mama pizza. Så nu ska vi käka. Jättegott. So, we're gonna enjoy this. See you for drinks very soon. Our fabulous friend has arrived. Hello there. I'm ready for a cocktail. Do you have spookatini or what do you call it? Am I getting your hat? Yes, here you have. I look like a cowboy. Fab. Oh wow. This is Lisa special? Yes, it is. Fab you up. Du får en sagoupplevelse i hemmet av att du får inte veta så mycket. Det här är perfekt för folk som inte dricker alkohol men som vill ha cocktails. Ja, men alltså det är så bra. Det är så jävla bra. Det är så bra. Det kommer passa också oss i framtiden till cocktailkutten när vi har eventer och du vet här. I trynet efter middag du för mackan. Hagens stua. Stöd är mitt. Ja precis. Och så Lisa, om du sätter dig i... Jag kan ju... Du får sätta dig på golvet där. Och så lite chill, häng mot den kanten där. Och Lisa, du sitter där. Eller vill du byta också? För jag tror att jag är mer i centrum än vad du är. Men jag kan vara ute här. Men i källa är jag gott och gud. Eller tåget mitt. Håll mig undan sista din. Filmar vi nu eller? Ja. Ska vi ju gärna dricka lite också. Ja, nu var väl ändå... Det tycker jag att ni är lite stela i det här pratet. Men vi har ju precis börjat för helvete. Du, jag tänker vi... Mamma, backa, bänken, sonen, löper vi från bauschen. Gud, mina stöter upp, jag gör det för familjen min. Åh, det här var ju kikkelkoslig då. Jag började, och så hämtade jag ju kameran. Social distance, bitches, please. Ja, det är sant. Fan gör du? Du tog ju min drink. Nej, det gjorde jag inte. Jag fick min. Jag knippade av min dekoration. Spår ur det lite absolut liksom runt 2-3. Det gjorde det. Men ja,
Så typ bara kollade jag på mobilen så bara nej. Nej, då kan inte du sitta och klandra mig. Men hur mycket är klockan, ska vi börja, för att som sagt dörrarna stänger klockan 10. 8:02. Så ivrig du är då, så ivrig du är då, så ivrig du är då. Jag vill ha skicklig drinkar. Det är cocktail week i Norge. Woo! Prövar att få upp stämningen här nu. Cocktail week eller det här? De är inte marknadsfört så mycket, men det är något som heter cocktail week. Jag har ju varit nytt måndag, tisdag, onsdag, torsdag, så det är uppenbarligen dålig marknadsföring. Exakt. I think we're gonna quit it here, yeah. And we're gonna go to a bar. Men tron min! På är gutta klara då? För att visa jag slagit trinet efter midnatt ut för mackan. Hagens stua, steady meat. Det där är inte nycklarna. Det är inte nycklarna. Men Simone, where the fuck is your key? I don't know. Simone. Men det låg ju två nycklar där. På. Ja, men det är till lagret. Fuck, nej, det ska jag gå. Fuck, nej, det ska vi inte. Jag kanske ska ge mig någon. Fuck that. Lär dig hållas. Jag likar inte att hålla mig. We know that. Well, what we do with dicks? Jag använder ju samma engångsmask gång efter gång. This is just for show. Ja, jag är det. Men tar du påsen eller? Jag känner mig som en rysk prostituerad. Men du är inte det. Gutta, gutta, gutta. You wanna make a show? Honey, let's make a show. My name is Flower. I'm gonna run this show. I'm gonna take over from here. Yeah. Enjoy it. Så kom och kolla in här. I know. Yeah, there she is. Okej, jag vet inte om jag tog med min plånbok nu. Fuck. Oj, det gjorde inte jag heller, fan. The plonka is at home. I'm guessing mama's paying. Ett sånt här jävla fucking piss. Det är bara ett sånt jävla pissland som Norge. Vilket jävla land som helst är det, varsågod. Tjejer, varsågoda, gå in. I Norge sen, är du verkligen gammal nog? Fuck you. Fuck. Jag behöver lägga på vem. Du har fan. Yeah, you're super pretty. Yeah. Yeah, that's me, boys. Awkward. Kommer Simona, vad sa du? Jag trodde det var en rysk hora. Can I buy you for a night? Or an hour or two? Oh, sweetie, you ain't just for this body. Oh, honey. Jag skattar med alltså, vad du tjänar. Wow. So, alltså, om inte say? De här jävla fake ass poliserna i dörren nu kommer fråga mig om länge, så kommer jag trycka upp dig i tröjan på honom och bara Trynet. Do your fake ass cop shit. Alltså jag vill bara informera er att jag går lite sakta. Är det första gången du går i klackar? Vi försöker. Don't drink and do gymnastics. That's so stupid. Här är en asbra restaurang, by the way. Fiskeriet. Now we're at Timcock. Thank you so much for telling them that. They are fucked up. We're having a really good time here. We'll see what's gonna happen now. It's gonna be very fun. Off with this. Vad ska du då? Blodfesta. Är det stelt att ringa eller? Nej. Nej, fan det blir stelt om du gör det stelt. Hellre ringa klockan 10:12 än 04:30. That's the life of being cocktail vloggen. Yes, det är det. Den är pen också. Och vi tar här prövar sig. Ja, jag är väldigt sån fashion. Har du haft regulering för? Ja, nej. Jag vet inte. Nej. På Instagram och på YouTube. You know, so I call your girlfriend. We are nice guys. Everything is closed. We make after party. You can send to my friend. Sorry. Yes. That's right. You missed a good time. Okay. I was. This is also like it's not easy being a pretty girl here. I don't know all about that. Very interesting. What's your comment about being a woman or in Norway? It's fabulous, but I mean, it's nightlife. It fucking sucks because fake ass police
guards because they don't appreciate pretty young girls going to the club here. Måste styra upp musiken där borta. Kan inte bara sätta på Hagenstua? Jo, det kan vi absolut. Det är livet min Hagenstua. Stay in me. Bror min! You maybe thought it was over, but it's not. We're gonna give you another specialty cocktail. Sista drink innan man går och lägger sig. En sängpåse. A bed pusher. So we're gonna have like a bed pusher, because we're not in an after party with a lot of guys. I don't know how many nuts we've been invited to on the way home. Vi tackar artigt nej. Like the classy lady we are. Det här är då den famous bedpusher. Vi vet ju helt hur man översätter sängfönstare. And I think we should celebrate again for being absolutely fucking fabulous. Vilket spill för fan. Helvete, är ju satans fette katten vad god den var. Alltså nej, men helvete vad god den var. Så det jag gjorde nu var att bara jag satte på en espresso shot. Hade 3 centiliter med kahuna, 3 centiliter vodka, nästkaffepulver med islatte. Alltså så gott. So simple and so fucking delicious. So simple, and our quote is like, drink less, but better. Better, better. Vi vill att ni gör en liten tumme upp också på den här videon. Om ni tycker att vi är fab och är roliga och kul att se på. Följ oss och kika ner i beskrivningen här så har ni länk till vår Instagram som ni redan följer. I would say cheers. XOXO. Cocktail Vagen.